Vi har fått tag i Angler Gaming och Thomas som är VD. Välkommen! Tack så mycket. Ni är ju ett börsnoterat spelbolag, gamingbolag som flera andra. Men vad skulle du säga att särskiljer er mot kanske andra på börsen? Ja, jag måste ju börja med att säga när det gäller att vi särskiljer oss då, det är att vi har väldigt duktiga människor i koncernen med riktigt bra erfarenhet från spelbranschen. Och vi jobbar, som många kanske noterat, så är vi ett bolag som i våra presentationer i princip aldrig nämner antal anställda, för det är inte så viktigt för oss. Däremot så mäter vi EBIT per anställd. Kan tyckas lite rått, men det är för att vi tror verkligen på att duktiga människor gör skillnad. Allt ifrån väldigt vassa programmerare och så vidare. Och vi hade till exempel en EBIT per anställd för Q2 2020 på 110 000 euro. Det andra som vi tycker är viktiga, det är teknologin. Det är vår plattform som är helt egenutvecklad, som vi tycker är väldigt kundvänlig. Särskilt olika mobila device funkar väldigt bra. Den är väldigt kostnadseffektiv. Jag tror att vi har två personer som underhåller hela plattformen. Och det är trots att vi växer så fort och att vi lägger till partnerskap och så vidare. Den är extremt kostnadseffektiv. Och den är också beprövad i och med att den ursprungligen kom från 2000. Vi fick den med oss när vi delades ut från Betsson. Och vi har i och för sig byggt om hela plattformen, men den är otroligt kostnadseffektiv och vi kan växa till väldigt låg marginalkostnad. Och den är skalbar så att säga. Och vi jobbar väldigt mycket med att följa upp alla marknadsföringskanaler. Vi tittar på kostnaden för ny kund, deponerande kund, och jämför det med värdet per samma kund, per kanal, produkt, marknad och så vidare. Och så fort det inte funkar så tar vi bort en kanal och så vidare. Så att vi är väldigt snabbfotade när det gäller den här typen av saker. Ja, jag förstår. Om vi tittar på 2020 då, så har det varit ett speciellt år för alla såklart. Men ni har haft en lönsam period och ja, verkar ha rekordnivåer både inom intäkter och nettovinst. Vad är det som har drivit det mest skulle du säga? Ja, det som har drivit det mest är att vi har vuxit på i princip samtliga marknader. Och vi har också under en längre tid haft ett väldigt bra kundintag med många nya deponerande kunder. Och vi har också försökt att hålla nere churnen. Och när allt det här hänger ihop, då blir det så här bra. Ja, härligt. Ni pratar ju på er hemsida om att ni spår en ökning inom bettingindustrin i Europa. Vad är det som har gjort den här marknadssynen? Ja, för det första är de traditionella måtten att fler och fler ser fördelarna med att handla hemma. Det är tidsbesparande och så vidare, alltifrån att beställa mat till att våra tjänster som ju faktiskt passar väldigt bra på nätet, online-casino med live-produkter och så vidare. Och att också tekniken hela tiden utvecklas. Det blir bättre och bättre bredband, det blir fler och fler som det blir lättare att ta till sig tekniken och de här faktorerna gör att vi har en positiv syn. Till exempel idag så kom aktiespararna med en analys av oss och där de också sa att Europa ser ut att fortsätta växa. Även om man tar bort covid-effekter och så vidare. Ni är ju verksamma i en industri där regleringar både kan gynna och missgynna er. Hur förhåller ni och kanske du då till den politiska risken rent affärsmässigt? Generellt så är det bra regleringar är bra. Det är bra för branschen. Och vad är då en bra reglering? Ja, en bra reglering är en reglering som fokuserar på de som ställer sig bakom regleringen och betalar skatt och försöker att hålla sig till systemet. Och som är mindre bra för de som försöker att spela utanför systemet så att säga. För att länder må ha gränser men teknologin har inte det. Landsgränser. Och det ska också vara en rimlig skatt.
Och man ska också ha förståelse för att när en ny marknad blir reglerad så kommer det vissa dynamiska, vissa effekter i början som ökad marknadsföring för att positionera sig mot just så hög konkurrens mot andra bolag som har reglerat sig eller mot monopolen som har fått verka ensamma och bygga upp väldigt starka varumärken under många år. Men även att positionera sig för att höja kanaliseringen. Och om det här funkar så är det väldigt bra. Så att, och funkar det så är ju så att säga den politiska risken bra. Men om så att säga, det blir för politiska system, då finns det ju en risk att folk inte ansluter sig till systemet eller till och med lämnar systemet. Så är det ju. Och du pratade lite om Europa och sådär, men om vi tittar rent geografiskt, är det något område som ni upplever extra intressant? Ja, vi har ju för några månader sedan lanserat ett varumärke i Asien. Det tror vi fortsatt på. Vi ser att det börjar hända saker i Sydamerika. Och som du sa tidigare, även Europa ser ju bra ut. Ja, sista då. Vad kommer ni lägga fokus på närmsta tiden här? Ja, när vi var inne delvis på regleringar. Det som också är bra med regleringar är att det blir ännu tuffare fokus på ansvarsfullt spelande och att förhindra penningtvätt i systemet. Och så vi har fokuserat väldigt mycket på att både hantera de här frågorna som två väldigt viktiga variabler för den framtida överlevnaden av hela sektorn, att man kan hantera det här på ett bra sätt. Att både ta hand om de här frågorna i realtid när kunderna gör registreringar, deponeringar och så vidare. Men vi har även utvecklat ett så att säga trafikljussystem så att vi varje morgon får en lista med röda, gula och gröna spelare. Och de röda spelarna kontaktar vi då enligt regleringarna och som finns och även tittar på andra aspekter. Så det har vi jobbat väldigt mycket med. I och med att vi har gått så bra intäktsmässigt och lönsamhetsmässigt så har vi fått väldigt mycket propåer från olika bolag som vill bli partners till oss, så kallade white labels i mesta del, som gör att vi opererar och partnern står för varumärket och kundintaget. Så här har vi ett antal prospekt, ett antal kunder som vi tittar på, potentiella kunder som vi tror kan bli bra över tiden. Vi håller på att jobba med att lansera ett nytt MGA, Malta-baserat varumärke för Europa, som vi kommer släppa om några veckor. Vad gör vi med? Jo, vi beslutade ju att skjuta upp vår sportbok på grund av covid-19 och att man ställde in då EM för fotboll och OS. Men vi planerar att välja en bra leverantör här nu för EM i fotboll i juni 2021. Och vi vill inte bygga en egen sportbok. Vi tycker att det finns tillräckligt bra leverantörer som kan den saken. Så kan vi fokusera på det vi är bra på. Förvärv tittar vi på. Vi har tittat på många. Antingen så växer de väldigt fort, har väldigt låg lönsamhet, eller så växer de inte och har hög lönsamhet. Men det finns säkert några där ute som vi kan titta på, kanske för att komma in på ny marknad och så vidare. Men det är något vi kontinuerligt tittar på också. Vad är det i så fall ni hittar helst? Växa snabbt eller? Vi vill ju hitta något som inte spär ut oss, så att säga, vare sig det gäller vår intäktsutveckling eller vinstutveckling. Så vi försöker hitta båda. Och vi också tittar på vad vi har varit framgångsrika historiskt och hitta bolag som inte har varit lönsamma, där vi inte har tagit över personal eller verksamhet utan bara tagit över ett varumärke och så kallade user balance, det vill säga kundernas pengar i systemet och kunderna, kunddatabasen, fört in det i vårt maskineri. Och tack vare vår effektiva verksamhet så har vi fått lönsamhet i detta på väldigt kort tid. Det har vi gjort vid ett antal tillfällen. Så vi får väl intensifiera arbetet och hitta de objekten istället om vi inte lyckas med de andra. Ja, jag förstår. Stort tack för att du tog dig tid att svara på lite frågor, Thomas. Och lycka till. Stort tack. Hej då.